Så, när du vill sätta upp en egen planering så finns det, eller använda det här bladet för att göra planeringar, så finns det två saker du behöver göra. Dels skriva in start och sluttid för varje lektion och sen en planering, liksom, eller vilka moment eller vad du vill jobba med på varje lektion, det som ska synas i elevernas kalender. Jag ska visa några tips för hur man kan göra här. Jag börjar faktiskt med att radera allting utom översta raden när det gäller tider, för det är tider vi ska titta på just nu. Skriv in en dag. Börja med att skriva in en veckas schema, för förmodligen så har du samma, i princip samma tider varje vecka. Så att här på måndag den 7 juni 8.20 har du en 60 minuters lektion och så finns det redan åt det här en liten formel som räknar ut det här plus 60 minuter blir det här. Skönt. Och sen kanske du har på onsdagen 2021 06.09 så har du en lektion som börjar 10 och 15 och den är 55 minuter lång. Då tar du och kopierar den här sen, Ctrl-C, Ctrl-V, så räknar den ut när den här slutar. Jättebra. Och sen på torsdagen har du två stycken lektionspass som går från 10 till 12, eller det är en 2 timmars lektion. Men skriv in det som två olika då för att du kommer planera det förmodligen som om det var två lektioner och när saker flyttas fram och tillbaka är det bra att liksom veta att, eller att det är lika långt som två vanliga lektioner. Så vi säger torsdag skriver jag inte på det viset. 2021 06 10, säg 10.00. Den är 60 minuter lång och sen har vi en torsdag 2021 06 10 11.00. Också 60 minuter lång säger vi. Ganska jobbiga pass, men så kan det vara. Sen kopierar vi här i högerraden igen. Chop, chop på det viset. Sen när du liksom känner att nu har jag mitt veckoschema, då använder du lite schyssta formler här. Då sätter du ett lika med den här raden plus 7. Då lägger den på 7 dagar på det viset. Och den här säger lika med den. Tjoff. Och sen kopierar du bara, eller drar neråt till och med. Så här. Så får du veckoscheman liksom. Tar ända ner hit. Vi låtsas att det här är min planering som går ända ner dit. Så. De här tar ju samma sak, kopierar eller bara drar ner. Så har du gjort ett så här snabbt enkelt schema som visar vilka dagar du kan, eller du har lektioner. Sen då, vissa av de här dagarna har du inte lektioner, till exempel så kanske du har en inställd dag för en studiedag eller det är nationella prov eller någonting annat. Då går du in och redigerar bara dem. Det som är jobbigt då är att grejer nedanför kommer påverka. Så om jag skulle ta bort den här, ploff, så ser ni att liksom nästa vecka påverkas. Om du vill undvika det så är ett knep att du tar de här grejerna, kopierar, och sen klistrar du in värden. Tjoff. Så nu är det inte längre formler som finns här utan det är de fasta värdena. Så kan du ändra på allting ovanför utan att det underändras. Ett knep man kan använda om man vill det. Det är vanliga så här kalkylbladsknep du kan använda där. Det var tips för att sätta i ordning de här kalendertiderna eller lektionstiderna på ett någorlunda smidigt sätt. Vi ses i en annan video. Hej!